Visste ni ungdomar att paintball, det härstammar från de här trakterna, paintball, var så att på 1800-talet så började man skjuta älgarna med lingon istället för med vanliga kulor. Och älgen som kände sig träffad stöp i marken och spelade död ända tills jägaren kunde visa upp sin blodiga träff för pigorna. Praktiskt. Kunde han imponera på flera pigor med, genom att skjuta samma älg flera gånger, samma dag. Så paintballen kommer, ja, här utanför tågfönstret. Paintball. Lingonskott tror jag man sa från början.